nära på stor historia för den här banan också. Så. Om man har sett på det, tre ballonger där bak. Ja. Thank you.
Jag kanske tror om matchen, sen tror jag om matchen. Jag har ingen skada, jag har ingen nytta. De har ju alltså, de har ju lärt sig, de har haft det här på Terry och... Man har det inte, det har jag gjort nu. Ja, det är klart. Jag valde med 150 cm. Thank you.
Ska man köra i överallt? Då svampar jag. Thank you.